found out what that Rosebud meant, I bet that would have explained everything. No, I don't think so. No. Mr. Kane was a man who got everything he wanted and then lost it. Maybe Rosebud was something he couldn't get or something he lost. Anyway, it wouldn't have explained anything. I don't think any word can explain a man's life. No, I guess Rosebud is just a piece in a jigsaw puzzle. A missing piece. Well, come on, everybody. We'll miss the train. Throw that junk. Hej och välkomna. Idag är det tisdag den 30 februari 2024. Semledagen. En fet tisdag. Jevgenin, eller hur uttalar man det? Gert Wingård. Båda i kamouflagekläder. Gert Wingård. I slutet av 90-talet spelade jag nere i Weimar. På ett slott där, ett orangeri. Det hade med kulturhuvudstadsåret att göra. Mitt band var någon typ av ambassadör där för något som jag inte förstod. Jag tror det var Karin Fischer som ansvarade för det. Vem nu det är. Och hur kopplar jag ihop det med Gert Wingård? Jo, det är nämligen så att när vi kom in till Weimar, jag tror vi hade flugit till Luxemburg, jag kommer inte ihåg. Så hade vi en chaufför som körde oss till det här slottet och orangeriet som vi skulle framträda på. Ganska meningslöst. Hela resan egentligen. Förutom att det var meningsfullt för mig att få se Weimar. Men den här chauffören då som körde oss till slottet. Jag ställde en fråga till honom. Ungefär lika dum som den jag ställde till en chaufför i Manchester en gång. När jag omtumlade efter flygresan frågade chauffören i Manchester vad Manchester var känt för. Fabrics, sa han. Men jag lärde mig inte någonting av Weimar och därför ställde jag den frågan i Manchester. I Weimar så åkte vi förbi en brutalistisk byggnad utan fönster. Och jag frågade vad det var för byggnad. Och han sa lite skamfyllt: "It's the building where the Nazi made their uniforms." Okej, sa jag. Varför var jag tvungen att fråga om just den byggnaden? Weimarrepubliken. Konstitutionell ihopmontering. Konstitutionell
nedmontering kanske också. Och kostymindustri. Gert Wingårdh är ju intresserad av funktionalism och brutalism, tror jag. Sen åkte vi förbi Bauhausmuseet. Och vad Bauhaus har för koppling till 20- och 30-talets Tyskland går ganska enkelt att kolla upp på internet. Men jag kunde inte släppa den här fabriksbyggnaden utan fönster. Det var väl Hugo Boss och Armani som gjorde uniformerna till Hitler. Och så tänkte jag på Gert Wingårdhs kamouflagejacka och rosa tröja. Och så tänkte jag på Liljevalchs. Liljekonvalj. Så tänkte jag på hans brutalistiska tillbyggnad av Liljevalchs konsthall. Och då tänkte jag att Gert Wingårdh var lite som en rosenknopp. Ingen vacker rosenknopp. Som man tänker på rosenknoppar. Som något vackert. Och så tänkte jag på Rosebud, Citizen Kane och Släden. Och då tänkte jag på badhuset i Göteborg. Och gasen som rutschade ner för vattenrutschkansrören som en släde. Då tänkte jag på Leif Pagrotsky som har fått börja jobba igen nere i Göteborg. Då tänkte jag på Rosenbad. Ett gammalt badhus i Stockholm. Gert Wingårdh. Rosenvin. Rosenbad. Von Rosen. Vad är det man försöker säga här? Ska Rosenbad nedmonteras? Eller ska det eldas upp? Eller ska man skala av rosens blad för att komma in till knoppen? Jag tror den här fabriksbyggnaden i Weimar hette Horschfabriken. Nästan som Bosch. Jag har inte hittat några bilder på den. Verkar som att man skäms för den byggnaden. Vilket kanske inte är så märkligt. Bosch, IG Farben, Cyklon B, ASEA, Söderhamn. ABB håller på att bygga en vätgasanläggning där med 2 andra företag. Fossilsyra, eller vad hette det? PH3. Vätecyanid i form av tabletter som utvecklar en giftig gas för att bekämpa skadedjur. Försöker man säga någonting med Söderhamn? Novichok. Det är lite mer avancerat, va? Det som Sverige inte har. Badhuset är fyllt med vatten, men brinner som fotogen. En era går i graven. Vad var det Putin sa om barbarerna? Att det gick mycket snabbare nu än då, på romartiden.
Tucker Carlson åker till Dubai. Blir intervjuad. Han säger att de västerländska huvudstäderna har blivit så fula. Men Moskva var vackert. Just nu idag håller jag med om allting som Tucker Carlson säger. Men hur det blir imorgon vet jag inte. Eftersom tiden vi befinner oss i kräver att man omvärderar allt i varje ögonblick. Kanske kan en knopp brista i varje ögonblick. Rosenknopp. Att äta från essen. Rosbud från rosen. Var ska det sluta? Vad leder det här oss? Vad leder en rosa fleecetröja på en överviktig funktionalistisk arkitekt som har ritat ett badhus? Ett rosenbad. Vi får se vad det leder oss. Tack för att ni tittade och tack alla som stöttar kanalen via Swish och Paypal. Så syns vi snart igen. Ha en fortsatt trevlig tisdag. En fet tisdag. Och ät inte för många semlor. Hej då. Rosebud.